Jak Mopra, Sanghit Kuma. Lite tack. Hur många personer av er är från Sverige? You! Eller hur många kan förstå Sverige? You! Så det finns vissa människor som kan lyssna på mig. Härligt! Ibland vi alla missförstår säkerhet. Det är normalt för människor. Men det är onormalt för mig. Eftersom det händer många gånger. Kära contestmaster, contestmasters och gäster. Och de som är som mig. Jag var en gång gå till en fest. Och jag såg en snygg tjej som kommer i en stor bil. Som Sara Forstrom. Under festen jag vill få hennes uppmärksamhet. Och jag frågade henne. Hej, du har en fin bil. Men vad heter det? Hon svarade. Tyvärr, jag glömde. Men det började med tid. Jag skrattade hon spontant. Jag vet bara bilarna som började med bensin. Det är konstigt. Det är hur jag missförstår en vänligt ord som används i svenska. När jag kom till Sverige ett år tillbaka. Och nu jag är här att dela hela historien med dig. Är du redo att lyssna på mig? You! Under mitt tredje år på universitetet fick jag välja mellan arbeta eller studera vidare. Studera, arbeta. Arbeta, studera, studera, arbeta, arbeta, studera. Men vem skulle börja jobba nu? Jag har fortfarande ung och det finns så mycket att lära sig. Så jag fortsätter studera. Jag gick till min far och sa, pappa, jag fortsätter studera och jag ska åka utomlands. Pappa svarade, bra, fantastiskt, men var ska du åka? Oj då, det tänkte jag inte på mig, vänta, jag kommer tillbaka. Så Sandeep gick nyfiken tillbaka till sitt rum och startade sin dator och googlade. Vilket land har de snyggaste brudarna? Oj, så många resultat. Jag klickade på den första länken som säger att 15 länder med de vackraste kvinnorna i världen. Nummer 15, Filippinerna. Nummer 14, USA. Sådär. Nummer 13, Kanada. Nummer 12, nummer 11, jag blir lite otroligt och glad för den här. Nummer 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Och sen kom ett. Kan ni gissa? Sverige! Sverige, du! Sverige är gudinornas beställelse nummer 1. Här är de är långa, blonda, med blå ögon och mjölkfitt hud. Jag kunde inte matcha frestelsen. Och jag googlade vidare. Svenska brudar. Jag valde halvutlösning på den bästa resultatet. Och sen kom en efter en. Alicia Vikander. Wow. Rebecca Ferguson. Tuva Novotny. Josephine Bonobush. Montebar. Isabella Skorupko. Jag svimmade nästan. Jag rusade till min pappa och sa, pappa, jag ska till Sverige. Pappa svarade. Men varför då? Därför det finns snygga brudar. Oj! Nej. Vilda och intelligenta personer. Jag menar att det är ju allt för Nobels land. Jag kan träffa dem, lära mig att växa. Så pappa blev övertygad. Och jag ordnade allt och flög till Stockholm. Mitt första intryck av Sverige fick redan på flyget. Jag har tur och sitter bredvid en underbar, vacker svensk dam. Som min vän säger, vän sitter här. Jag skojar bara. Och också han verkar vara singel, så jag försökte få en första kontakt med det svenska folket. Så jag frågade henne. Hey, how are you?
Tyvärr, hon förstår inte svenska. Inte engelska. Och jag förstår inte svenska. Så efter några försök till Sjöna hon jag svarade. Bra! Men det var min tur att inte förstå. Men vänta, hade jag hövlat? Bra! Men varför hon svarade bra? Wait. I wanted to know how are you? Bra! Good! Konstigt svenska. Men jag kommer aldrig glömma den dagen då att lära mig att säga bra i svenska. Och nu, jag använder det dagligen. Om nu frågar mig, hej, hur är det? Jag kan svara utan tvekan. Det är bra. Hur är det? Kondismaster.